Sätt dig eller lägg dig ner bekvämt. Se till att du kommer få vara ensam en stund. Sätt mobilen i ett läge där den inte kommer störa dig. Gör det bekvämt för dig. Hitta din bästa kroppsposition. Det spelar ingen roll hur du ligger eller sitter. Faktum är att det inte spelar någon roll vad du tänker eller känner heller. För hypnos, det handlar om ditt undermedvetna sinne. Så vad du än känner eller tänker, så vet att det inte är något hinder för dig. Att det inte finns någonting som kan förminska eller förstöra effekten. Det enda du behöver göra är att låta öronen höra min röst. Så kommer ditt undermedvetna höra min röst. Slut ögonen. Ta några djupa andetag. Bli medveten om din andning. Bli medveten om dina slutna ögonlock. Bli medveten om kroppens tyngd mot underlaget. Lägg märke till vad du kan höra med dina öron. Och även fast dina ögon är slutna, lägg märke till vad synen ger dig för information just nu. Utan att göra något särskilt. Känn andningen i kroppen. Känn efter hur du har det i fötterna. Känn efter hur du har det i knäna. Känn efter hur du har det i magen. Utan att göra något särskilt, bara känn. Var där med din uppmärksamhet. Det är inget särskilt som ska hända, bara flytta din uppmärksamhet till bröstkorgen. Till ögonlocken. Pannan. Och toppen av huvudet. Och så tar vi oss ner till händerna igen. Underarmarna, handlederna. Känn hur du har det. I armarna. Känn hur armarna är tunga. Känn hur benen är tunga. Bara tillåt kroppen att för varje andetag slappna av helt automatiskt. Det enda du behöver göra är att låta dina öron höra min röst och låta kroppen andas. Se om du kan känna din egen andning. Se om du kan känna impulsen, driften att andas. Genom att när du andas ut så väntar du en stund med att andas in. När du känner den
här driften att andas in, då bara följer du med den. På samma sätt kan du göra med utandningen. Var vaksam när du andas in och känn i kroppen det som gör att du vill andas ut. Och när du andas ut och väntar på kroppens signal, se om du kan känna var i kroppen den signalen sitter. Var kan du känna den tydligast? Jag bara har det som ett experiment en liten stund. Och lägg märke till att ju mer du fokuserar på de här impulserna, på de här drifterna att andas in och ut, så får det till effekt att kroppen automatiskt slappnar av. Den gör det eftersom att du nu fokuserar på det som är allra djupast, allra mest naturligt. Nämligen vår livsdrift. Och när du fokuserar på och känner den och ger den utrymme, så får den dig också att slappna av på ett sätt som du kanske aldrig tidigare trodde var möjligt. På ett sätt som sker helt automatiskt. Och för varje andetag så blir du bara mer och mer avslappnad. Och du kan känna att olika muskelgrupper slappnar av. Ditt undermedvetna går från dina fötter upp i vaderna, låren, upp i ryggen och magen, upp i nacken och släpper alla spänningar. Släpper alla spänningar i käken. Så att munnen, om den vill, kan få gapa lite grann. Släpper alla spänningar i pannan, ögonbrynen. Släpper alla spänningar i hela kroppen. Och du kan uppleva det som att kunskapen om ifall du slappnar av med vilje, eller om det sker automatiskt, att det blandas ihop, flyter in och över i varandra, så att det ena lika väl kan betyda det andra. Och eftersom att du vet att du är på en trygg plats, eftersom att du vet att du kan lita på din kropp, att du kan lita på att alla livsviktiga funktioner sköter sig alldeles utmärkt av sig själv, då innebär det att du kan tillåta allt och få flyta över och in i varandra, så att det ena lika väl kan symbolisera, representera, betyda det andra. Du kan lägga ifrån dig kroppen, parkera kroppen, låta den bli behagligt ointressant. Tillåta dig själv att gå mer och mer bakåt och inåt, eftersom du vet att du är trygg och att allting är i sin ordning. Du kan gå bakåt, inåt, neråt, djupare och djupare för varje andetag. Och det spelar ingen roll hur du gör det, hur du upplever det. Det spelar ingen roll, för att det ena
flyter in och över i det andra, så att det ena lika väl kan betyda det andra. Och dina öron hör min röst, vilket innebär att ditt undermedvetna hör min röst. Och det innebär i sin tur att ditt medvetna sinne kan få tänka på vad du vill. Det spelar ingen roll. Du kan tänka på någonting helt annat. Du kan tänka på en trygg plats, en trygg person eller en situation då du var riktigt nöjd med dig själv. Eller på någonting neutralt. Kanske, och du behöver handla på affären. Det spelar ingen roll. Och det spelar ingen roll om du föredrar att ditt undermedvetna symboliseras av en gångväg. En stensatt gångväg i en gammal stad, i en gammal tid. Eller om du föredrar att föreställa dig ditt undermedvetna som ett övergivet nöjesfält med massor av möjligheter. Ett pariserhjul sträcker sig upp mot himlen och silar ljuset från månen genom alla sina detaljer, utsmyckningar. Minnet av doften av sockervadd kan få dig att minnas en tid då du var helt lugn. Kanske när du låg i ett bubbelbad. Kanske då du kände doften av eteriska oljor. Blommiga dofter. Varma dofter. Behagliga dofter av trä. Värme. Trygghet. Och oavsett hur djupt du går eller vad det är du glömmer att komma ihåg, så ska du veta det, att du är säker. För du har varit på den här resan länge nu. Du har varit på den här resan flera gånger tidigare i dina drömmar. Delar av drömmar, symboler och färger kommer tillbaka och känns bekanta men nya. Du känner igen dem, men de är ändå främmande. En man i rock och hatt som slänger en servett i en papperskorg. Tre björkar vars blad susar i vinden. Löv som blåser i cirklar. Ett tryggt leende ansikte. Två trådar som knyts ihop. Tre små djur sitter på ett räcke och väntar otåligt på brödsmulor. En tjock järndörr öppnas. Glasrutor staplade på varandra. En helkroppsspegel. En fotboll. Fyra oanvända värmeljus. En tom tändsticksask. Och två små runda stenar. Och det spelar ingen roll hur du föreställer dig, hur du känner, hur du tänker, hur du anar eller bara bestämmer dig för att en sak är på ett visst sätt. Eftersom att det ena flyter över in i det andra. Så att det ena lika väl kan symbolisera, representera, vara det andra. Om en liten stund så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. Och när jag kommer till 0, då befinner du dig i en djup hypnotisk trans. För varje siffra, för varje andetag, så går du bara dubbelt så djupt bakåt och inåt. Och ju djupare du går, desto skönare blir det. Ju djupare du går, desto skönare blir det. 10. Djupare och djupare. Låt ditt undermedvetna föra dig bakåt och inåt. 9. Du blir inre fokuserad. 8. Kroppen blir tung, varm och skön. 7. Ju djupare du går, desto skönare blir det. 6.
Du kan känna en värme börja sprida sig från mellangärdet och ut i kroppen. 5. Kroppen får sköta sig alldeles själv, djupare och djupare. 4. Du har full tillit till att kroppen sköter sig alldeles utmärkt på egen hand. 3. Dubbelt så djupt, dubbelt så avslappnad, mer och mer behaglig i kroppen. 2. Andningen blir tung, skön och ljudlig. 1. Snart 9. Och 0, men inte 10. Sov. Djupt. Varm. Och skön. Bakåt. Och inåt. Djupare. Och djupare. Ännu mer. Bakåt. Djupare. Och djupare. Kroppen. Nervsystemet. Varenda cell. Fortsätter. Och slappna av. Går bara. Djupare och djupare. Och du kan känna att de här gamla oroskänslorna och den här gamla ångesten som du brukade ha, de känns så avlägsna, långt ifrån dig. Och det blir tydligt för dig nu att allt du tänker och allt du känner är fullt normalt. Det blir tydligt för dig att alla människor bär på liknande känslor. Alla människor bär på liknande tankar. Det är mänskligt att känna ilska. Det är mänskligt att känna avund. Det är mänskligt att vara dömande. Det är helt okej. Du är helt okej. Alla känslor får finnas i dig. Alla tankar får finnas i dig. Alla idéer som du någonsin kan tänkas ha får finnas i dig. Alla har ju olika tolkningar och åsikter om det du gör och det du säger. Men alla dessa är fel. Eller i bästa fall ofullständiga. För att andra människor ser och hör inte dig. De ser bara det som deras inre filter tillåter dem att se och höra. Du är i stort sett okänd för dem. Och du är fri att själv bestämma vem du är. Du är fri att tolka världen på ett sätt som gör dig lycklig. Och jag är säker på att du, precis som så många andra, känner inom dig att du är mer än vad du ger uttryck för. Att du har någon till där bakom. En del av dig som kanske många gånger vill någonting helt annat. En del av dig som genom åren har gömts allt mer bakom ett ytligt, passande beteende. När du återvänder mer och mer till ditt sanna jag som vilar på sanningar om att du har rätt att uttrycka dina behov, att du har rätt att uttrycka dina önskningar, att du har rätt att innehålla vad som helst. Och sedan känner den här fantastiska känslan som infinner sig när du, ja just du, väljer att i alla situationer, i alla möten, respektera och hedra dig själv. Oavsett om du i sak har rätt eller fel. För ditt egenvärde finns där ändå och är inte beroende av om du har rätt eller fel. Eller om omgivningen anser att det du gör är bra eller dåligt. Du är en bra människa. Punkt slut. Och alla de här negativa tankarna du har haft om dig själv,
De blir till en parodi. Du kan se dig själv som en komiker på scen och du säger allt det där negativa som du brukar säga till dig själv. Och publiken fullkomligt kiknar av skratt. Du ska inte tro på allt du tänker. Det är endast handlingar som kan vara fel. Allt du har inom dig, det är fullkomligt normalt. Och det är även om du tidigare varit övertygad om motsatsen. Och kanske till och med trott att du är ett undantag. Kom ihåg att du har rätt till att vara som du är och att tycka om dig själv. Du har rätt att säga nej utan att känna dig självisk. Du har rätt att både känna och uttrycka dina känslor. Du har rätt till att be om att bli behandlad med respekt. Du har rätt till att vara ologisk, att göra misstag och ändra dig och säga jag vet inte, eller att säga jag håller inte med. Du har rätt att säga jag förstår inte. Du har rätt till att utvecklas, lära dig nytt och förändras. Du har rätt att ändra åsikt, även om det skulle vara från den ena dagen till den andra. Och för varje dag och på alla sätt känner du dig bara mer och mer viktig och värdefull. För varje dag och på alla sätt känner du dig bara mer och mer viktig och värdefull. Nu kan du välja att låta den här hypnosen övergå i sömn. Eller så kan du komma tillbaka genom att räkna från 1 till 10. Jag kommer att gå nu, men musiken spelar i 15 minuter till. Hej då!